Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V86 femte avdelning. Sant Ledger 2019. Invändigt nummer ett Scorsone som har ledningen. Galoppade vid fyra Typhoon Face. Fram utvändigt om ledaren 3, Delicious Eyes, galopp i starten även för 6, Go-Go Hall. Nummer 1, Scorsone leder, har 3, Delicious Eyes på utsidan. Där bakom följer som tredje nummer 5, Victory Lee. Lucka till fjärde hästen nummer 2, Diamond is Rough. Ytterligare lucka till femman nummer 7, Sarene Fass. Ett Scorsone har behållit ledningen de första 500 metrarna på 14,2. Tre Delicious Eyes har gått ner i rygg på ledaren. Som trea på innerspår har vi 5 Victory Lee. Lucka alltjämt till fjärde hästen nummer 2 Diamond is Rough. Följ där bakom av 7 Sarene Fass. Sedan ytterligare lucka till nummer 8 Pinto Bob och avslutande 9 Ad Hoc. I ledningen nummer 1 Scorsone som är på väg ur den andra svängen närmar sig 1000 meters passeringen skuggad av 3 Delicious Eyes. Tredje invändigt har 5 Victory Lee. Ledande 1 Scorsone till varvet på kilometertiden 17,1. Snabbt fram i andra spår då nummer 7 Sarene Fass. Nummer 7 Sarene Fass tar över ledningen med 2 varv kvar. Följs av ett Scorsone, 3 Delicious Eyes, sedan som fjärde nummer 5 Victory Lee. Längre ner har vi som femte häst nummer 2 Diamond is Rough, följd där bakom av 8 Pinto Bob. Avslutar fältet gör 9 Ad Hoc. Bakifrån jagar också återkommande 6 Go-Go Hall. I ledningen 7 Sarene Fass som kommer för passering 1500 meter. Kommer dit och passerar på en kilometertid runt en 14,5. Leder med flera längder för nummer 1 Scorsone, 3 Delicious Eyes, som fjärde nummer 5 Victory Lee. Sedan som femte 2 Diamond is Rough ut i andra spår, där nu nummer 8 Pinto Bob. Ledande 7 Sarene Fass, Rickard N. Skoglund. Ska strax passera 2000 meter i klarledning. Fortsatt framåt, först i andra spår, långt ner i kön, 8 Pinto Bob. Två varv runt en 14 på nummer 7, Sarene Fass, som nu ska ut på slutrundan. Snabbt fram, först i andra spår, 8 Pinto Bob. Mer där bakom i andra utvändigt har vi 9 Ad Hoc. Det är 900 meter kvar av årets upplaga av Sant Ledger, nummer 7, Sarene Fass leder. 8 Pinto Bob har kommit ner i rygg på ledaren först i andra spår då 9 Ad Hoc. Med som 2 i andra spår har vi 5 Victory Lee. 9 Ad Hoc upp utvändigt om 7 Sarene Fass när vi strax har 600 meter kvar. 7 Sarene Fass har 9 Ad Hoc på utsidan där bakom nu i andra utvändigt nummer 8 Pinto Bob. 5 Victory Lee har kommit fram invändigt, finns strax i rygg på ledaren, längre ner som 5 nummer 3 Delicious Eyes. Men det är 4 hästar en bit före de övriga strax mitt i slutsvängen. Det är grepp i andra spår för nummer 9 Ad Hoc på invändiga 7 Sarene Fass. Med där bakom har vi 8 Pinto Bob. Först in på upploppet, nummer 9 Ad Hoc, Peter Ingves och 9 Ad Hoc har grepp med mindre än 200 meter kvar. Här kommer längre ut 8 Pinto Bob, 9 Ad Hoc eller 8 Pinto Bob. Nummer 8 Pinto Bob avgör den sista biten. Sant Ledger till Robert Berg och Pinto Bob. Stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards.
Resultat Åbys lopp 8, V86-5, V43 och V32 här på Åby. St. Ledger 2019, fyraåringslopp. Segrade gjorde nummer 8, Pinto Bob, Robert Berg. Tvåa blev 9, Ad Hoc, Peter Ingves. Trea nummer 7, Sarene Fas, Rickard N. Skoglund. Åringsföljd 8, 9, 7. Segrande Pinto Bob är uppfödd av Robert Steidal i Mariannelund, ägd av Saritz AB Göteborg, tränad och körd av Robert Berg. Hälsa kretsen kring Pinto Bob, hjärtligt välkommen fram till vinnarcirkeln. Det är dags för prisutdelning, St. Ledger. Varsågoda. Grattis. Tack så jättemycket. Oj, oj, oj. Underbar. Vilket fint fat du håller i handen. Jättefint. Du ser lite kär ut i det. Ja. Ja, det var roligt, Robert. Hur var det att uppleva de här tre varven? Ja, det är så spännande. Ja, det är jätteroligt. Ja, jag får tacka Team Berg för allt jobb de lägger ner. Fantastiska människor. Mina nerver. Stort grattis. Tack. Du bjuder ägarna på en... ja, vad kallar man det? En resa i alla sinnen. Ja, det fick bli lite så. Jag hade väl lite så här, inte rätta känslan för honom idag. Han har vilat en hel del och kändes inte så där pangfin heller som jag haft den i sommar här. Så att, det var inte lika övertygande för det. Så att jag fick en känsla här, 12-1300 kvar, att går jag så kommer med lite fart så får jag nog den luckan jag behöver ha. Och det fick jag, så att jag fick vila en sväng till och jag trodde väl att jag skulle köra på stretchen sen. Men sen såg jag den på långsidan att Ingves hade bättre form och läge, så att det var, tog jag det läget istället. Sitter man på helspänn bakom man, eller hur är han att köra, för på sidan så skuttar det av far lite? Ja, nej, men idag hade han ju inte sin bästa dag där och då får man ju vänta ut han lite grann. Han måste ju få tid genom svängen där, sista sväng, och nu väckte jag ju veterinären igen då, så nu fick han med 10 dagar. Så fort du och jag pratade om det här med sista sväng så får jag 10 dagar, men vi berättar väl det ändå då, så får han ge det. Så ja, men då får man ge han lite tid och sen ger han ju vad han kan över plopp. Och det var skönt, han löste volten. Han fick inte veta att det var voltstart efter ett halvt varv kvar. När det klart kom, då förstod han vart han var någonstans. Så att det var nära, han tacklade vagnen och gick ner i banan lite grann. Men han hittade benen som tur var. Den här och Frankrike, tänker jag. Ja, har han sina bästa dagar, då kan han vara där. Men han kan ju inte vara som idag där, då blir det ju diskad. Okej. Okay. Hur nöjd är du med ert jobb med just den här hästen och fyraåringssäsongen? Ja, men det är fantastiskt kul att en klart bra och spännande häst, men blommar ut, absolut det bästa han kan visa upp och haft den här sommaren. Det är jättekul och jag måste säga att det var kul att få vinna sånt här lopp på Åby också med honom, eftersom man har varit runt och få kröna det med ett sånt här fint lopp och att han får vinna det, tycker jag var helt perfekt för hans säsong. Han har vunnit på kort distans, medeldistans och nu lång distans. Vilket är hans bästa när vi summerar hans tävlingsarriär, tror du? Ja, men det är väl de här distanserna. 2, 6 och 3 och 1 tycker jag. Det är helt perfekt. Men har han absolut sin bästa form och allt flyter på, då kan han ju lösa allting. Men han kan ju ha en sämre dag och vinna de här loppen, så är det. Grattis! Tack för det! Robert Berg vinner St. Ledgers tillsammans med Pinto Bob som ägs av Sakris AB i Göteborg, Bosse BP. Är ju mannen bakom det där. Maradja är pappa, Hakeröds Vilma är mamma, Dream Master är morfar, Robert Steidal är hästens uppfödare och Pinto Bob